Vad tycker du om snus? Ja, men jag är ju kluven. Jag har ju snusat i hela mitt liv. Så la jag av den 15 februari i år. Och så att jag älskar ju snus och hatar snus. Men jag tänker ju på snus ofta. Men det går aldrig. Det får aldrig hända igen. Du, det har lagt en ny tobaksutredning ganska nyligen där man vill plocka bort innehållsförteckningarna på doserna och även det som anger vilken smak dosan har. Vad tycker du om det? Nej, varför ska man göra det? Det är väl bra om man får veta vad det är för vad snuset innehåller. Vad är syftet? Jag fattar inte. Syftet är väl att man ska göra det svårare för folk att snusa. Och det gör man genom att ta bort innehållsförteckningen. Det låter helt befängt. Jag vill veta, om man köper så vill jag veta vad det är i. Det låter helt galet.